1 2 Kör! De är iväg och vi har nummer 3 J.J. Stitch på väg mot täten följd av nummer 1 Will.i.am och nummer 2 Greta Sisu. Det är läget här inne i den första svängen med nummer 3 J.J. Stitch som drar på där framme. Vi har haft markförlust för 7 Pinto Bob. Viss markförlust även inledningsvis för 11 On Track Piraten som är en bit efter fältet liksom nummer 6 Exodus Brick. På väg upp för att passera 500 meter så har vi med nummer 3 J.J. Stitch ett inledande halvar på en 15,4. Först i andra spår 10 Cyber Lane här med 2 varv kvar. Invändigt i rygg på ledaren 1 Will.i.am. Sedan följer 2 Greta Sisu. Följda bakom av 5 Upper Face, 8 Västerbog, Roboa, nummer 9 Missile Hill. Liten lucka sedan till 6 Exodus Brick, 11 On Track Piraten och även nummer 7 Pinto Bob. 1000 meter, en 14,4. Med nummer 3, J.J. Stitch i täten. Björn Gooper som anför ATG sommartravets final. Och gör det med nummer 10, Cyber Lane snett på utsidan. I rygg på ledaren 1, Will.i.am. 2 i andra spår nu, nummer 9, Missile Hill. Som finns som 2 i andra spår. Vi har som 3 på innen 2, Greta Sisu ut i tredje ytter. 5, Upper Face. Som följs av 8, Västerbog, Roboa. Invändigt en bit ner också nummer 6 Exodus Brick, liksom 11 On Track Piraten och en avslutande 7 Pinto Bob. Då har vi slutrundan kvar i sommartravets final med Björn Goop där framme och nummer 3 J.J. Stitch. Vi hade en tidsnotering för 1500 meter på en 15,2. Nummer 1 Will.i.am följer i rygg på ledaren först i andra spår, jobbar 10 Cyber Lane. Där bakom i draget 9 Missile Hill som får en resa som 2 i andra spår när vi nu är ute på den bortre långsidan. Och kommer upp till 2000 meter på tiden en 14,6. 3 J.J. Stitch provar att grilla de övriga här när vi ska in i den sista svängen. Har någon längd till övriga? Nummer 1 Will.i.am som följer som andra. Vi har som tredje nummer 10 Cyber Lane. Nu kommer attacken ifrån 9 Missile Hill som tar upp jakten på den ledande nummer 3 J.J. Stitch. Här kommer 9 Missile Hill. 3 J.J. Stitch leder vid upploppets början, jagad närmast av nummer 9 Missile Hill. 3 J.J. Stitch, 9 Missile Hill. Duell mellan Goop och Kihlström. J.J. Stitch för Missile Hill. J.J. Stitch.
Vinnare av sommartravets final 2021, JJ Stitch och Björn Goop. Som får en fina blommor och en väldigt säregen pokal som har funnits ända sedan 2015. När, eller sen 2010 egentligen, när det här loppet kördes för första gången, så har den här pokalen funnits. Grattis Björn! Tack så mycket! Sommartravets final, och har du vunnit en sån här fin pokal någon gång förut? Ja, du kanske har vunnit förut någon gång. Ja. Ja, du vann för 2 år sedan. Just det. Där, här. Royal Navy Neo. På andra sidan. Ja, exakt. Visst är den häftig? Ja, det är bra ord. Det är häftig. Det är inte så snygg, men den är häftig. Det får jag säga. Exakt. Exakt. Det kan vara, jag kan vara medskyldig till den där fina färgen. Ja, men den har ju... Den gör ju sitt avtryck. Ja, den sticker ut. Den sticker ut, men det är trevligt. Och ni stack ut direkt från start med, i det här loppet. Hur hade du planerat på förhand? Vart det som du ville? För det var ju lite speciella förutsättningar. Ganska få hästar och 2600 meter och bra hästar på 40 meter bakom. Ja, det var det. Det var väl ganska så mycket som jag hade hoppats på. Johan kom ju fram väldigt tidigt och det var jag väl inte helt nöjd med. Men sen så körde vi lite lugnare en bit i loppet. Och sen så ökade jag på rejält och sista varvet för att göra jobbet. Men då, det profiterade Örjan på. Han kom ju snabbt på slutet. Men min häst krigade väldigt bra. Det stod och vägde mitt på upploppet. Men han tog fram det lite extra och kämpade till mållinjen på ett bra sätt tycker jag. Och det är ju så att hästarna vet ju inte om hur mycket de konkurrenterna har tjänat och sådär. Så, men... Nej, men de har pondus, de där bra hästarna. De har det. De har rejäl... när de kommer fram, de där riktigt bra hästarna, som Örjans häst här nu och Johans häst, de har pondus och sätter det ofta i sina konkurrenter. Men Stitch tycker jag själv att han är en stor häst. Ja, onekligen. Och han gör det ju onekligen bra. Ja, det gör han. Han har kommit sig bra. Han var inte så tidig från början. Han hade problem med lite sin karaktär och var rullig och sådär. Men sen så, Jörgen så sköter om honom. Han har gjort faktiskt ett jättejobb med honom. Han har jobbat mycket med honom mentalt och så här och jobbat liksom mycket själv och sådär. Han blev stressad när han gick med andra hästar hela tiden. Men nu har det varit ett år som det har fungerat jättebra. Ja, är det en häst som kan bli riktigt bra? Jag tror det. Jag tror att han har potentialen, för han går fortfarande med mycket grejer kvar. Han har bomull och han har huva och han har skor fram och grejer. Så det finns en hel del kvar att utveckla på. Roligt. Du, jag tänkte på det. Den första hästen du vann med Prosperous S ägs i Tyskland. J.J. Stitch ägs i Nederländerna och nästa avdelning Frodo S, han ägs i Slovenien. Det är väldigt mycket internationellt över Björn Goop. Ja, det har varit de sista åren. Det har varit jättemycket internationellt för min del och stallets del. Och det är kul. Det är kul. Vi tog beslut för ett antal år sedan att vi måste försöka utveckla oss och bli bättre. Och, ja, vi satsade internationellt och det kom lite grann som en bonus av det. Att vi fick mycket vänner och bekanta och kunder från utlandet. Ja, det är väl härligt med en blandning. Mycket bra blandning. Och mycket roligt att många söker sig till Sverige. Ja, precis. Vi behöver ju det. Vi behöver ju mycket hästar så att vi får bra lopp. Och så där. Så att det är jättebra. Svensk transport är bäst. Du, vad ska man göra för? Det vart 11 anmälda till sommartravsfinal, 10 startande och så där. Det är ändå 300 000 i första. Du som tränare också. Varför anmäler man inte till det här loppet? Det är väl lite så där att man har en inställning på att man ska starta många i finalerna nästa vecka. Och det är lite tufft att starta vecka. För det är ändå försöksvinnarna i första hand som har chansen att komma in i loppet. Så det är väl lite grann det som spelar spelet. Och sen... Det är ju mörka mellan, det är svårt att veta vilka som är med och sådär, men samtidigt är det lite kittlande lopp att det är liksom hästar som är upcoming som får chansen att tävla om stora pengar. Exakt, och nu var det en häst på startvolten som gick segrande ur det. Absolut. Grattis Björn! Tack Johan. Björn Goop och JJ Stitch. Nu segerdefilering, JJ Stitch, Björn Goop.
Då kan vi ta spelsiffror. Lopp 11 från ATG. Ena loppet på nummer 3, JH Stitch. 4 och 43. Plats 1,53. Tvåa nummer 9, Missile Hill. 1,63. Och trea nummer 1, Will I Am. 5,60. Vinna odds 4,43. Platserna 1,53, 1,63, 5,60. Konven 3,9 ger oddset 23,57. Tvillingen 3,9 eller 9,3 ger oddset 13,29.